Du ska släppa när han släpper dig. Jag släpper när han släpper. Ja. Han räknar till tre och sen släpper. Okay, are you ready? Ja, okej. Bra, Adrian. Tre! Kom han upp! Två! Kom igen, bounce away! Nu! Fan vad jag skakar när jag håller kameran. Hej då, älskling! Siguro ni sa kay bawa nang nangali upro guide ha.